Då var det ny dag och det jobbet jag gjorde igår, det har torkat nu och det sitter riktigt fast och sådär. Det som är kvar att göra idag när det gäller gasinstallationen då, det är att montera upp de här plåtbitarna som ska hålla fast gasen. Jag har redan börjat med det, den grejen som är längst in. Och sen så ska jag även försöka montera det här facket för att dölja den svarta påfyllningen. Och så ska slangen, påfyllningsslangen, dras på tanken här, flaskan. Och sen så ska den adaptern skruvas på här också. Sen är allting klart. Så, och jo, och så ska jag sätta fast slangen med såna här slangklämmor. Sen tror jag installationen är färdig. Så det är inte så jäkla mycket jobb egentligen. Det största jobbet är att bara hålla bilen och sätta dit påfyllnings... gängen där. Den är det största jobbet. Så jag sätter igång och monterar allting. Nu har jag borrat hål i min bil. Våran husbil har fått ett stort hål. Ja, det fanns ju inte så många ställen att välja på egentligen. Här nere under själva skåpsluckan finns ingen plats. För golvet ligger rätt så tajt med öppningen. Så där finns ingen plats att sätta den. Här uppe finns plats. Men, och det är klart att det kanske hade varit snyggare och haft lock. Precis i centrum av öppningen. Då är det ett annat problem att slangen och det som kommer här kommer dumt in. Ni vet, när man ska in med flaskor och så får man ibland lyfta upp dem och sen ner för att det ska få plats. Ska jag ha slang för den här utrustningen då, själva kopplingen som kommer med slang och alltihopa. För att kunna böja slangen och få den därifrån så är vi redan en sån bit in i skåpet. Så jag kände det inget bra. Här borta är vi i hörnet av skåpet. Så slangen kommer gå längs väggen. Hela vägen bak. Och så ner i själva flaskan då. Så att det underlättar att ha den där. Så kommer den komma. Och sen så kommer det ju. Det här vita. Skyddshöljet över. Den här. Kommer hamna på så. Men så. Kommer den här sitta då. Oh, det är inte så pjåkigt. Och det är lätt att komma åt här också när man ska tanka sen då. Då är det bara att lyfta på locket. Och sen fälla ner det i locket. Då blir det liksom två lock på den här. Så det blir ju väl skyddat mot smuts och vatten och damm och sånt där. Vad tror ni? Det blir väldigt vitt alltihopa så det syns inte så mycket. Och det är ju bra. Det är bra. Man tänker inte på det. Men det finns inte så många varianter. Man får ta den varianten som passar bäst. Så är det bara. Det är säkert någon av er ute som tycker att nej, varför satte du den där för? Men nej, det blir bra. Nu ska jag ta en liten sliprondell och så ska jag fixa till det här hålet så det blir lite, ja, lite mjukare, lite finare. Sen så ska slangen sättas på här och allting ska limmas rätt in här då med massa klet då så att det verkligen fastnar och så ska den skruvas fast. Jag mätte för skojs skull tjockleken på väggen. Det är ju massa isolering typ av, alltså i form av frigolit i väggarna. Och tjockleken på våran bil är 35 mm, så 3,5 cm isolering är det i hela bilen runt om. Och det räcker långt kan jag säga, jäkligt långt. 18 minus på utsidan är inga problem alls. Ja, nu tänkte jag att jag skulle göra de hålen som man skruvar fast den här påfyllningsadaptern med.
Och då tänkte jag att jag sätter denna så rakt jag kan och så markerar jag två hål med borret. Tar bort den och sen borrar hålen. Då ser vi likadant där uppe. Och det är ju ändå 35 mm man ska igenom så att komma precis rakt. Ja, inte helt enkelt måste jag säga. Det får bli vad det blir. Man kanske får bara från andra hållet lite för att få det att passa. Det blir väldigt intressant att se om det här stämmer. Med den brickan som ska sitta på baksidan. Så ser ju den brickan ut som kommer sitta på insidan då. Och i den är det uttag för muttrarna. Så muttrarna sitter liksom fast där i om man säger så. Jag ser vad jag gjort kaffe. Det är 30 grader ute. Nu har den här Europavärmen kommit till Sverige också. Fan vad bra. Det ser rakt ut. Det är bara två skruvar kvar. Jag sa precis till Siv att jag var ute i Skäran. Och där var det sommar kan jag säga bland alla båtar. Där satt de i sittbrunnarna och drack prosecco och bira och hade det hur jävla gott som helst. Och det är klart att det är... Lite drar det ut i båtlivet när man ser det. Fast det är gott med kaffe och en bulle på altanen också. Eller? Ja, det är jättegott. Ja, vi får ju vara snart. Vi får bara vänta. Ja, vi får vara snart, säger vi. Mm. Nu är det som de sista veckorna innan vi sticker iväg. Tänkte jag fixera de här skruvarna lite grann. Eller drar åt dem lite grann, de här två. Så markerar jag för de andra två sen. Plockar vi bort den och så borrar vi nya hål. Jag vill inte borra när den sitter där. I och med att den är gjord i mässing så skaver man och har sig på mässingen. Så det är bättre att ta bort den och borra. Utsidan på en husbil skulle jag säga, jag tror nästan alla husbilar är likadana, så är det bara en tunn aluminiumplåt. Om det är någon som kanske undrat lite över hur tjock plåten är i en husbil så ser ni det där. Den är 1 mm. Innanför här så ligger isoleringen i form av frigolit och sen så är ju bilen uppbyggd på reglar här och där då. Som gör själva stommen som håller ihop alltihopa. Men däremot på insidan. Innanför här. Så är det en. Ja men det är en, där är det en träskiva då. Så att det finns någonting att skruva i. Från insidan om man ska sätta upp grejer och sånt. Så att här är en lite tjockare träskiva på insidan. Det är då sin. Tur gör ju att den brickan som jag sätter på insidan här och drar ihop det hela med, den får ju lite stadga emot inredningen på insidan. Så att när man drar ihop det lite så blir det ju stumt då. Plus att vi kommer ha cikaflex här i, massa cikaflex så att det är fyllt. Ibland har man tur. Det är inte helt enkelt att dra åt den här slangen eftersom man måste hålla i själva påfyllningsadaptern när man ska dra åt slangen. Det är två ställen att hålla på. Dels
ytterst på slangen för att hålla konan stilla när man drar fast den emot konan på påfyllningsadaptern. Själva den muttern. Och då kommer jag på att jag har en stolpe här, så jag skruvar fast hela adaptern där i. Så sitter den fast. Och nu kan jag koncentrera mig på den stora muttern och själva slangen. Det som man ska tänka på, det är ju det att den gasolslangen för påfyllningen här, den är så styv. Så den är inte lätt att vrida och ändra på om det inte passar mot flaskan här inne. Så det är viktigt att få den rätt. Alltså att man har vinklat in slangen när man drar åt den i själva påfyllningsdosen här. För att kommer den snett slangen så är det jättesvårt att vrida den. För den är så pass armerad den slangen så att den är väldigt, väldigt styv. Så nu är det bara att limma och skruva dit det här. Det ska jag göra nu. Så det jag får göra nu, det är att fylla upp ordentligt runt den här. Själva stosen, påfyllningsdosen. Så att när jag trycker in det att det kletar ut ordentligt på utsidan. Det gör ingenting om det kommer massa lim eller Sikaflex runt på utsidan. Det tar vi bort efteråt utan problem. Skruvarna kommer ju bli inkletade också och in i muttrarna inkletade. Alltihopa kommer bli inkletat. Men det gör ingenting. Det är bara att torka bort sig. Så vi fyller det här. Så att det riktigt klenar ut och tätar ordentligt här sen. Så, nu ska jag se om jag kan få dit den här med muttrar och alltihop också. Och så har jag markerat hur jag hade den. Jag hade vilken sida som var uppåt. Jag vet inte om den spelar någon roll. Den borde vara helt likadan överallt. Men jag gjorde det för säkerhets skull med en liten pil. Så blir det likadan som när jag... Nu kom jag på, nu gjorde jag fel. Fan också. Nu ser ni vad lätt det är att göra fel. Den här skulle ju varit med från början. Men den går att trä på här borta. Om jag har lite tur. Nu ska vi hitta skruvarna där. Där är en skruv. Och där är en skruv. Så. Det är väldigt käckt med en sån bricka på baksidan som har... den har alltså... färdiga hål för muttrarna. Så att de låser sig själva. Man behöver inte hålla emot. På baksidan. Utan de åker in själv och låser sig i den brickan. Nu kan vi dra den här. Dra den här lite försiktigt så. Nu kommer det till och med ut. Simson i. Skruvhålen här. Det gör att. Det kommer täta extra bra i de hålen. Man får verkligen hoppas att man inte behöver ta isär det här, för när man limmar så här mycket så... Jag ska inte säga att det är omöjligt att ta bort det, men det är nästan omöjligt. Nej, det är inte omöjligt, men det är ett jävla jobb att ta bort grejer som är limmade med Sikaflex. Det är så jävla lite svårare nu när man skruvar fast muttrarna, det är ju att det är en slang i vägen. Det är inte riktigt lika lätt att komma åt, men det funkar. Jag drar inte superhårt nu, utan jag drar lagom, för jag kan tänka mig att drar man för hårt så drar man ihop alltihopa, hela veckan.
Det ska vi inte göra. Så, nu har jag dratt lite försiktigt. Inte för hårt. Då drar man ihop grejerna och så blir det som en bula på väggen. Och det får man inte göra. Gör det inte så mycket, men det ser inte så snyggt ut. Ska vi se hur det ser ut på insidan. Det här kittet, jag tror jag tar bort det imorgon. Eller jag har stenat lite. Då går jag dit med en liten plastskrapa. En fin plastskrapa. Och så tar vi bort det. Och sen tar man lite fint med T-röd efteråt. Så försvinner alltihop. Vet ni vad? Fan, jag ändrar mig. Jag tar inte bort kittet imorgon. Fan, varför ska man alltid göra rätt hela tiden? Jag tänker om och ändra lite istället. Jag tar bort det nu. Precis som jag gjorde när jag installerade det här stora jädra låset på bodisdörren. Den filmen kan ni kolla när jag installerade låset. Då tog jag bort det med... Då tog jag bort kittet med vanliga sådana här städsavetter. De är skitbra till det. Väldigt bra. Man helt enkelt tar en liten plastskrapa så här. Jag har lite olika plastskrapor som jag har slipat till. Och så... Kan hålla i en till att börja med. Så tar man bara och skrapar av det. Så kommer kittet som en liten klump där på. Så lägger vi det på den här servetten. Och så tar vi nästa. Kör vi av den klumpen. Lägger den där på. Byter vi näve. Stänger luckan. Tar vi den klumpen. Så. Sen är det lite bökigt här nere. Jag får lägga ifrån den här, tror jag. De är fuktiga och fina de här. Så tar vi bara och torkar det här runt så. Det blir liksom ingenting kvar. Den här servetten tar faktiskt sånt här lim. Här kan man nu se den här fästanordningen för flaskan. Som kommer runt så här. Den bultas fast där med en skruv och mötter. Vad jag har gjort nu det är att det finns nämligen tre hål att välja på varje bit här. Och för enkelhetens skull så ska man göra det innan man monterar den inre plåten. Så vet man vilka hål man ska använda. Det gjorde inte jag. Det är mycket enklare om man gör det innan man sätter dit detta. Sen har jag också satt... Två skumgummibitar för skallen på skruvarna som håller ihop dem. Jag tror inte att de går emot men jag är lite osäker så jag sätter två små gummibitar där för att inte skava emot tuben. Och likadant längst in har jag gjort det men de skruvarna är jag hundra på att de inte kommer i kontakt där. För det har jag känt efter men jag satte den i alla fall så dämpade det extra där då. Så nu ska jag sätta dit den här och skruva ihop den här nu då. Så får vi se hur det blir. Så, nu är flaskan fastspänd med det här plåtbandet. Alla skydd och allting sitter där så att det inte ska skava mot tanken. Och den sitter väldigt, väldigt bra där. Jag har dessutom dratt åt den här slangen som kommer från tankstället här uppe då. Den här. Och så går slangen ner här på insidan och så dit. Och den har jag dratt fast. Nu ska jag sätta en gummiklämma här och sen är nästa steg att skruva fast fästet för reduceringsventilen där. Lite grann med ett verktyg där. Flaskan är fastsatt. Slangen är fastsatt med en gummislangklämma. Slangen är åtdragen där uppe på tankflaskan. Adaptern är åtdragen. Reduceringsventilen är åtdragen. Det är nya slangar. De är också åtdragna. Oljeavskiljaren eller filtret sitter där. Här uppe är också ny slang och den är åtdragen. Blåtandsenheten är inkopplad och sitter här.
och batterier instoppade. Det var faktiskt två stycken trippel A-batterier som skulle vara där. Jag tror jag sa R6 tidigare, men det är trippel A-batterier. Så att... det känns bra. Nu är det bara... Här inne är allt klart. Nu ska jag sätta fast det här locket på utsidan här också. Ja, vad heter det nu? Så jag säger rätt här. Det är ju rätt bra. Vi börjar om. Fasen vad nöjd jag är nu. Nu har jag gjort hela installationen på den här fasta gasflaskan. Alugas.de heter det för er som är nyfikna och vill kolla in det här. När jag var färdig med allting så tog jag husbilen och så åkte jag in till gasoltankning i Stenungsund. Nu jäklar, nu är vi på väg till gasolfyllningsstället i Stenungsund. Så nu ska vi se så att grejerna är täta och att allting fungerar. Det här blir jättespännande. Nu håller tummarna för att allting fungerar. Där är det en kille som heter Jonas som sköter den här stationen. Och där kan man tanka, du kan fylla upp dina flaskor. Om du kommer med lösa gasflaskor så fyller han upp dem och så betalar du för det du fyller på så att säga. Och sen sa han även så att man kan tanka LPG-gas om man har en fast tank eller en fast gasolflaska i bilen. Och jag var ju lite osäker eftersom jag har gjort installationen själv så var jag ju inte helt hundra på om... installationen var helt tät. Jag kan ju bara kolla tätheten när jag har fyllt upp systemet eller när man lägger tryck på systemet. Så att jag åkte till Jonas som är där och så sa jag till han det, eller jag ringde dagen innan och frågade om det gick bra att komma med en husbil där vi har nyinstallerad fast flaska. För jag behöver göra på ett visst sätt för att kolla. Så sa inga problem, kom du, sa han. Så när jag kom dit så sa jag det att jag skulle vilja... Om du bara parkerar bilen, sa han, så löser vi det. Och så, okej, tänkte jag. Så jag ställde bilen där den ska stå när man tankar LPG-gas. Och innan jag ens hade stängt av tändningen på bilen så hade han öppnat gasolluckan. Stod där med, läckspray. Och pumpen intryckte väggen och var i full gång. Jag behövde inte göra någonting. Han bara checkade alltihopa så att det var tätt. Han tog läckspray och kollade hela gasolutrymmet. Alla slangar, alla kopplingar, allting. Samtidigt som han fyllde på då. Och det var tätt överallt. Allting såg perfekt ut. Sen så in i bilen. Utan att jag egentligen hann med så var han inne i bilen. Startade upp gasolen på spisen här bak. Och så körde vi gasolen där i 10 minuter, en kvart för att all luftblandad gas ska försvinna ur systemet. När man har kopplat in ett nytt system så här så gör man så för att det inte ska finnas något luft i systemen. Ja, det gick så bra. Jag fick så en jäkla bra service av gasoltankning i Stenungsund. Jonas heter han. Så att, han behöver verkligen premieras och så därför så vill jag verkligen rekommendera gasoltankning i Stenungsund. Jättefin service. Så är det någon som kanske behöver hjälp med frågor eller någonting annat när det gäller gasol så kan ni prata med Jonas. Så jag är jättenöjd. Fasen var bra att man fick kolla detta. Jag behövde inte fundera på att göra någonting själv. Jag hade med mig verktyg och jag hade med mig läckspray för att eventuellt fan det var någon läcka. Jag hade inte behövt ta med mig något. Han fixade alltihop utan att ens fråga om det. Likaså på spisen. Det kan vara olika nu vill jag säga. På olika spisar. Jag kan inte hur alla olika spisar fungerar. Så det behöver ni inte kommentera om jag nu nämner något som gäller bara våran spis. Men vi har ju säkerhetsventiler som sitter i varje brännare. Och det betyder att om du står och lagar mat och så kommer det en vindpust ifrån... från fönstret och så blåser ut lågan så fortsätter nämligen gasolen att pumpa ut. Och då finns det en säkerhetsventil så att när temperaturen sjunker på plattan eller på själva gas, den delen som sprutar ut gasen. När den temperaturen sjunker på den så är det en säkerhetsventil som stänger av gasen så att det inte ska fortsätta att läcka ut gas. Det kan ju hända att man missar att lågan har slocknat och så pumpar det ut gas och så stänger inte den ventilen.
Men det fisade han och vi testade det och kollade. Vi blåste ut lågan på alla spisplattor. Och så hör man efter en liten stund hur det klickar till och så stannar gastillförseln så att säga. Så det kommer ingen mer gas. Och det gick på alla tre. Så det var ju väldigt skönt att veta att det fungerar också då. Det är väl sånt man förmodar att göra när man gör läcktester på bilar och så kanske. På husbilar, att man testar det också. Eller så kanske de bara testar tätheten, jag vet inte. Men nu vet jag att det funkar och allting är tätt. Så att jättebra. Och sen installationen på utsidan. Jag måste säga, jag tycker jag... Det blir väldigt bra det här facket som locket som man lyfter upp och sätter in tankpistolen där. Jag är jättenöjd med det. Det ser inte konstigt ut på något sätt. Till en början kanske man tänker fasen det sitter konstigt där. Men det sitter jättebra där och det integreras väl i den vita husbilsväggen. Så jag måste säga jag är jättenöjd med det. Jag är jätteglad med alltihopa. Sen är det en annan grej som jag måste säga verkar ju funka fantastiskt bra. Ska man nu köpa ett sånt här system så kan det nog vara värt att investera de extra kronorna. Och det är den här lilla dosan jag visar er som talar om hur mycket gasol man har kvar i gasflaskan. Den ser ut så här. Där är i alla fall en tankflaska och... Den blåmarkeras med hur mycket som är i själva flaskan. Nu står det full där då. Och den här appen är även utrustad så den har ett larm. Så att när gasolen närmar sig 25%, alltså när det är 25% kvar av flaskans totala mängd, då, så larmar den larm 1. Och sen när det är 10% kvar av flaskan så larmar den larm 2 då. Och det kan man ställa in om man vill ha ett larm när det är så att säga 50% kvar av flaskan. Eller vad fasen som helst. Men det finns två larm integrerat i appen. Tycker jag är jättekäckt. Och sen så är det ett diagram som visar varje gång man har tankat. Så då får man som en liten dagbok över alla tankningar man har gjort då. Det viktigaste är att man ser hur mycket som är i och det var väldigt enkelt. Och den uppdaterar, den lilla dosan som är där nere, den uppdaterar hela tiden. Så att det har ju ingenting med strömmen, om du sätter på och stänger av strömmen och så vidare, utan det ligger ju batteri där i. Så den är alltid uppdaterad, när du sätter på appen så är det alltid uppdaterat. Nej, så syvende och sist är jag hur nöjd som helst med det här. Allting har gått jättebra och jag vill nog påstå det att man kan göra detta själv, men... Är man minsta lilla osäker, då ska man inte göra det själv. Men om man känner att fan, det borde jag klara av att göra själv, då är det inte svårt. Så det kan jag rekommendera. Däremot så känner man sig osäker, då tycker jag inte man ska göra det. Då lämnar man bort det och så låter man någon annan göra det. Nu var det semestertider och vi ska snart åka iväg och sådär. Så jag kände att jag gör det själv. Annars kanske jag lämnar bort det också. Men jag kände inte att det skulle vara några problem att göra det själv. Jag har även köpt ett gaslarm som jag ska installera i bilen. Vi har ingen gaslarm. Så jag ska installera ett litet gaslarm här nere vid golvet. Det går på 12 volt så det passar alldeles utmärkt att sätta där jag har ett litet 12 volts uttag. Och då fick jag reda på att det finns såna här gaslarm att köpa där du även har larm för samma gas som man använder på sjukhusen när man söver ner personer. Den gasen har det ju tydligen använts för att bryta sig in i husbilar. Man söver ner folk som ligger och sover med öppna rutor i husbilarna och sen så tar man sig in. Och det har jag läst och hört och det sägs att det är en skröna. Men då har jag samtidigt hört nu att det är ingen skröna utan det har hänt. Och då kan man ju tycka vad man vill om det. Skitsamma om det är en skröna eller inte. Ska man köpa ett gaslarm så finns det faktiskt sådana här att köpa som även indikerar om det skulle komma in ett narkosmedel i bilen så att säga. Jag kommer inte på vad den gasen heter. Så det kan ju vara värt att tänka på om man ska köpa ett gaslarm. Att köpa ett som även reagerar på narkosmedel så att säga. Allting rullar vidare här och jag fortsätter att preparera husbilen för kommande resa. Det är bara ett par veckor kvar nu så drar vi full fart. Ha det nu bra allihopa och så tack för att ni har tittat.
Och så glöm inte att prenumerera, ni som inte gör det. Det betyder jättemycket för oss. Vi vill ha så mycket prenumeranter som möjligt. Och vi vill ha tumme upp och så kommentera också om det är något ni undrar över. Så ska jag försöka svara i den mån det går. Ha det nu bra allihopa, så syns vi snart igen.